Jag provar då. Prova på. Jag satt en blå åt dina böjor. Hur vet jag vilket håll jag ska springa åt? Vad håller han på med? Tror han att han gör någon nytta eller? Nu är det bara för låta igen. Mm. Vilken tur att mamma gick på apoteket. Ja, hur gick det där då tycker vi? Ja. Åh, fy fan. Jag tror fan jag pissar på mig. Seriöst.